Jobben. Hei. Bare skjutt han, skjutt han. Nei, oh my god, han siktar i hela tröjor. Kan han 13 timmar för lämna han? Han vill ju bra en rank. Åh, oh, Kino! Kino Toga! Vad sa han? Go A together. To jungle and to the... I smoke city. Okay, I'll go to jungle. Är du redo för det swag moment? Jag ger upp livet. Jag är smid. I can boost him if you want. Någon drar på lacken. Nej. Man. No! That might be... ha, hur övlig... Oh. Deutschland the best. No. Sound pretty Deutschland best. Sa. Dude, suck my dick. Clean. 1000 block iväg. Come on.